Så Birgitta Bernighed och Camilla Karlsson från Köpa hund. Jag tycker vi börjar med en applåd, för det är så man vill ha det på jobbet så här varje dag, en applåd. Ja, då känner ni också, oj vad bra vi måste vara nu. Men det, var, det gick ju bra igår, eller hur? Men då var inte Camilla med, men välkommen. Välkommen ni också. Tack. Jaha, ska vi presentera hundarna, sällskapet också? Det var Egon först, eller hur? Det är Egon som är med här. Egon är en falen. Och ni, du, jag tänkte du själv skulle säga att då igår gick det väldigt bra. Jag var ju lite så. Ja, det kommer en fråga på det. Hörrni, ja, hur har det gått på mässan för Egon? Egon ställdes ut igår och då tyckte domaren väldigt mycket om honom, så han blev bästa hane. Och då fick han den fina titeln, nordisk vinnare. Och dessutom så blev han svensk och dansk utställningschampion. Ah. Ja, eller hur Egon, så. Ja, men då vet vi hur man ska se ut, om man säger så. Jättefint. Och Jeffrey då, vad har Jeffrey gjort på mässan? Jeffrey har också varit med på hundutställning. Han tävlade i stor konkurrens i championklassen. Han blev sexa där av 12 stycken. Ja, snyggt jobbat det också. Han kom inte ända fram i år. Nej, men... Förra året var han bir. Ja, det gjorde han. Okej. Okay. Ja. Ja, det är olika trender. Ja. Hörrni, köpa hund ska vi snacka om, och det finns ju många sätt att göra det. Det är lättare än någonsin skulle man kunna säga nu, eftersom man bara använder sin dator och sin telefon, och så finns utbudet där i telefonen. Men det, istället kan man väl säga att det kanske är svårare än någonsin då, bara för att det finns så mycket att välja på. Kan man inte säga så? Det kan man absolut göra, och det vill ju till att man väljer rätt ställen som man går in på. Och då ska man ju välja köpahund.se. Mm. För där finns det ju bara uppfödare som är anslutna till Svenska Kennelklubben. Och det är ju viktigt att välja en uppfödare som är ansluten till Svenska Kennelklubben. Mm. Ja, ska vi ta det med en gång? Varför är det där viktigt då? Är det en slags garanti menar ni? Alltså det är ju kvalitet för att vi ska göra ett tryggt hundköp. Mm. Uppfödare inom Svenska Kennelklubben har ju regler att hålla sig till. Det är ju både Jordbruksverkets regler och sen så är det ju Svenska Kennelklubbens regler. Och de reglerna är ju bland annat att man får inte lov att para sin tik om den är för ung. Den måste ju vara minst 18 månader. Får inte ta kullarna för tätt. Och man får inte lov att ta hur många kullar som helst. Mm. Bland annat... Och det är ju kennelkonsulenter som kommer ut och kontrollerar kennlarna så att hundarna har det bra, valparna har det bra. Och så att man kan veta att det är godkänt för att den finns på köpahund.se. Vad har de annars från någon märkning eller liksom ståtar de på sin sajt med att vi är kontrollerade av Svenska Kennelklubben, eller hur går det till? Det finns på köpahund.se, så finns det uppfödarlister för respektive ras, och då kan man kontakta de uppfödarna som står där, för då vet man att det är uppfödare som är anslutna till Svenska Kennelklubben. Det håller ni koll på? Det håller vi koll på. Vad skönt, ja. Vad bra. Men vi tar väl med en gång då, för att det är, alla sorters hundar finns ju ändå inte på köpahund.se måste vi säga. Till exempel Labradoodle som ju är en gullig hund, verkligen. Den kan man inte hitta där, och det är ett ganska enkelt svar varför. Nej, det kan man ju inte göra, för då är det ju så att Labradoodle är ju blandning mellan två raser, Labrador och Pudel. Och på köpahund.se så säljer vi rashundar. Och rashundar är ju, de har ju ett användningsområde, de har en historik och de är avlade för något speciellt. Mm. Och varför har ni avgränsat det så? Varför har ni tagit det beslutet? Det är ju för att man ska kunna göra ett tryggt hundköp, att man ska kunna veta vad man får. Mm. Om man köper en rashund som är ämnad för något specifikt, det finns en rasstandard, så kan man förvänta sig att hunden ser ut på det viset. Och därför så ska man köpa en rashund. Ja, för Camilla, även om jag inte bryr mig om utställningar eller vilka meriter hundar har, jag vill ha en gullig hund, så är det ändå rashundar ni förespråkar. Ja, vi pratar ju om det här med egenskaper, användningsområde, mentalitet. Och korsar man då flera olika raser, det räcker ju med två, så är det inte ens säkert att de raserna är liknande raser. Det kan krocka i mentaliteten. Köper du en rashund så är det ju en uppfödare som säkert har jobbat många, många år med den här. Andra uppfödare har gjort i generationer. Vi vet vad vi får. Vill vi jaga hare, vill vi jaga fågel, vill vi ha en sällskapshund, vill vi valla får, så vet vi att vi får de egenskaperna när vi köper en rashund.
För då är vi inne lite på det här att man kan göra sökningar på lite olika sätt. Andra sajter där man köper andra saker, till exempel bilar. Då klickar man i, vad vill ha en kombibil så att jag inte får en liten cabriolet. Och lite så har ni också tänkt, eller hur? Ja, men vi har ju gjort det. För det finns ju över 300 raser. Det kan ju vara, är man första gångs hundköpare, det kan ju vara jättesvårt att veta vilken ras som kan passa. Det finns ju så många olika. Och då har vi gjort en sökfunktion på köpahund.se som söker på tre olika parametrar. Storlek på hunden, pälsvård och aktivitetsnivå. Så kan man bocka i där och få lite tips på olika raser som man skulle kunna passa. Och sen kan man gå in och läsa om de här raserna och se om det är någonting som passar i ens familj. Mm. Det är ju jätteviktigt att man funderar över vad man tänker sig att man vill göra med sin hund. Hur ens hundliv ska bli. För det är ju många år man ska leva med sin hund. Och man vill ju ha ett trevligt hundliv. Och då är det jätteviktigt att fundera över vad man vill göra med sin hund. Och vissa hundar är ju avlade för jakt och vissa är avlade för sällskap. Och en del har en högre aktivitetsnivå än andra. Och då är det ju bäst att man hittar den närmaste matchningen man kan tänka sig. Jag tycker vi matchar bra här. Ni matchar ju jättebra. Ja. Men ge lite exempel då, vad man kan kryssa i då så att man får... Då kan man ju kryssa i då om man vill ha en liten hund med lite lagom pälsvård och lite lagom aktivitetsnivå exempelvis. Och vad skulle då, dyka upp då? Kanske det dyker upp en Egon. Ja. Om man skulle vilja ha en Jeffrey då, vad kryssar man i då till exempel? Då måste man nog ta en lite medelstor hund, en där man tycker att det är roligt att borsta. Ja, borsta och bada. Ja. Och ja, de kanske inte kräver jättemycket motion, men de uppskattar och tycker om det. Spännande, men det här då, vi var inne på att de här återförsäljarna, källarna som finns på köpahund.se är godkända, kontrollerade, men hur kan du veta att hunden ändå haft det bra, en bra start i livet och sådär? Kan jag få svar på det på något sätt? När man har kommit hit till sina hundköpartankar, att man vet vilken ras som man ska ha eller som man är intresserad av, så tycker jag att man kontaktar flera olika uppfödare och att man ser till att man får komma hem till uppfödaren och hälsa på hundarna, hälsa på mamman till valparna, att man känner att det är en bra miljö som de här valparna har vuxit upp i. Jätteviktigt. Viktigt också att man får förtroende för den personen man ska köpa hunden av. Att man känner att den här personen kan jag ringa till och fråga om och be om råd, fråga om saker. Och det är ju många år framöver man ska ha den relationen med sin uppfödare också. Ja, så klicka inte hem hunden innan ni har gjort ett besök. Och det kanske inte är första kenneln man åker till som man tycker att det klickar, utan man kanske måste kolla vidare med den. Precis, och jag kan tycka att det är, eftersom jag är uppfödare själv, så kan jag tycka att det är väldigt seriöst om en valpköpare faktiskt har varit i kontakt med flera kennlar och tittat och vet lite grann vad de vill ha och känner att det här passar mig, det här tycker jag verkar vara det bästa. Så det är inte fel, det är helt okej att kontakta flera och komma och titta på hundar och känna att det verkligen känns jättebra. Att man litar på sin magkänsla. För de som inte har varit inne på sajten då, köpahund.se, hur stor är den? Hur mycket hundar finns det? Många kennlar är det? Det finns jättemycket. Oj, hundar. Vilket specifikt svar. Ja. Jag vet inte riktigt hur många. Nej, jag vet inte heller hur många. Siffra, men det är ett väldigt stort utbud menar ni? Ja, alltså. Det är det. Det är många uppfödare inom Svenska Kennelklubben och man ser ju vissa raser har ju en lång, lång lista där man får leta uppfödare. Och man kan ju se precis där vilka kennlar som har valpar till försäljning också. För då finns det ju valpannonser och det står för respektive ras hur många valpannonser det finns. Men om man nu, vi bara hypotetiskt säger vi här bara för att provocera er lite, är på någon annan sajt och tittar och hittar något billigt och gulligt och kanske undrar lite, vad är främsta orsaken till att jag inte ska gå på något sånt där, man ser några hundar i en kartong kanske? Jag tycker att det är trygghet för ett bra hundköp. Du ska veta att du köper av en ansluten uppfödare. Du får med dig ett registreringsbevis, ett veterinärintyg, ett köpavtal, kennelklubbens köpavtal. Du ska träffa uppfödaren hemma hos uppfödaren. Du ska inte köpa den här valpen på en parkeringsplats eller något. Man ska
passa sig, alltså, man måste ju tänka att man inte ska rädda en hund som kanske är insmugglad i Sverige, för det är en illegal verksamhet och den ska man inte stödja. För det är ganska vanligt ändå, eller? Ja, det är så är det vanligt, och vi kan inte rädda hundar genom det sättet, utan vi ökar ju möjligheten för de som har den kommersiella idén för att tjäna mycket pengar. Att det finns en efterfrågan. Och då, ja. Finns det efterfrågan så får de här en chans. Mm. Ja, ska vi koka ner det här till tre goda råd nu på något sätt då? Ja, och då tänker jag att man ska välja sin valp väldigt noga. Att man funderar över vad har jag för tid? Hur vill jag att mitt hundägande ska vara? Hur mycket tid, hur mycket aktiviteter kan jag lägga? Och så väljer man ras efter det. Och så tänker jag att man ska ha råd med hunden. Kostar ju ganska mycket. Och första året kostar det mer när man ska köpa tillbehör till hunden och så här. Och det, sen så är det ju så här att köper man en större hund så kostar den ju mer i foder än vad en mindre hund gör, och att man har lite koll där. Att man har en bra försäkring till sin hund kostar ju också lite grann, men det går ju också att jämföra med olika försäkringsbolag. Och sen tänker jag att man väljer en bra uppfödare som man känner att man har förtroende för. Ja, hur blev det så här, tror du? Men jag vet inte. Nej. Han är lite otrogen. Ja, du ska se det på dig där. Ja, och Jeffrey har haft lite show här också, tycker jag. Ja. Han hade sin egen show. Ja. Han tar det med ro. Jättebra. Men om man har lite mer frågor och sådär, man hittar ganska mycket på sajten. Finns mycket frågor och svar, eller hur? Ja, men det gör det. Och sen har ju vi en monter längre neråt. Här är en köpa hundmonter som ni är hjärtligt välkomna till. Och då kan vi visa sidan och vi kan visa filtreringsfunktionen. Och så kan man gå hem och sätta sig hemma sedan och söka vidare. Så vi kan ge lite bra tips och råd där. Även ett quiz som man kan göra, så får man en... Får med en påse med matnyttiga tips där också. Mm. Det var en doggybag, va? Eller? En doggybag, ja, givetvis. Jättekonstigt om det var en kattpåse idag. Ja. Men precis. Ja. Hörrni, stort tack för att ni kom, och Egon, tack så jättemycket för den lilla kärleksstunden vi hade här, tycker jag. Jättefint. Tack, tack. Stort tack så mycket.